Hej och välkommen till mig. Idag var det fredag den 18 september. Tänkte jag skulle testa tre apor. En cider alltså. Med smak av svarta vinbär och hallon. Den här är ekologisk. Ser ni där? Kostar på bolaget 15 spänn. Jag har ibland köpt den här när jag vill ha en cider. Jag har dock testat den här med äpple. Och den tyckte jag smakade konstgjort. Alltså så. Den smak, som jag minns det var typ mer än ett år sedan, men som jag minns det så smakade den inte äpple på det sättet som jag ätit äpple liksom. Ursäkta. Fick på någonting i halsen som jag inte ens vet vad det var för någonting. Så tror jag det var lite bättre bild, hoppas det. Den här var faktiskt väldigt rosa röd. Jag trodde att den skulle vara typ mycket mer, om ni vet den här Fun Light med smak utav skogsbär eller vad det är. För den är ju mycket mer mörkare än vad den här är. 16 kronor kostar den på bolaget. Bolaget säger bärig söt smak med tydlig karaktär av svarta vinbär och hallon. Den kanske luktar lite hallon med svarta vinbär. Ta och smaka på den här då. Den här smakar faktiskt väldigt mycket svarta vinbär. Men den är lite klen i smaken efteråt. Alltså när man precis har svalt den. Annars tycker jag att den smakar väldigt mycket. Men det kanske är så för att den cider också. Jag vet inte, om man jämför cider och öl så kanske det blir en annan smak liksom. Om ni förstår vad jag menar liksom. När man sväljer så blir det ju ett annat liksom. För ölsmaken ligger ju kvar kanske lite längre i munnen än vad en cider gör. Den här cidern ligger i alla fall på 4,5% tror jag. Jag hittar inte det i det här. Där, 4,5%. Det är väl helt okej. Alltså 15 spänn. Det är ändå en cider liksom. Så att... Sen är ju cider dyrare än öl. Men testa gärna den här om ni inte har gjort det. Ha det så bra allihopa. Hej då.